nästan hela vägen ut till Tjuvholmen. Plockat skräp, lämnat de stora grejerna. Så vi ska fortsätta. Eleverna var med hela vägen här. Här hittar jag då en glödlampa. Så jag lägger den i fickan här så det inte blir någon extra kostnad. Det skulle vara förskräckligt om det skulle komma en faktura och någon får betala för skräpet som ligger längs med stranden här. Ja, vi kör på. Här är då vattengränsen. Man kan se här har 30 ungdomar vandrat förbi. Det som förut var, ja, där var ett litet skräp. Tar dem. Ett berg av skräp. Är nu en ocean av skillnad. Det som är kvar, det är den här strängen som finns längs med hela stranden av frigolit. Så oroa mig lite då att det kan bli en kostnad att ta upp den. Men den ligger här och väntar. Den som söker han finner. Ja, det var skräpet från Björne. Och det finns ju ett producentansvar. Det tycker jag är bra. Och det var jag nästan framme här vid Kvisthamran. Den närmar sig. Där ligger den då. Tack och lov. Höll på att missa den. Den här har hamnat här. Någon har ju delat ut den. Och här har ungdomarna gjort ett otroligt jobb att rensa stranden. Men det finns ett ansvar som vi alla måste ta. För framtiden och för miljön. In i brännbart. Med dig. Tre. Hallå vänner! Ja, här befinner vi oss då på helt andra platser. Det är korsningen Pilgatan, Port Arthurgatan. Port Arthurgatan. Det var bortåt här som plockade skräp. Ja, det blev ju både det ena och det andra. Helt andra platser. Sen lämnade vi det här borta. Bredvid den här. Som så länge jag kan minnas har funnits här. Och här kan då vanlig passerande lämna sig en hundbajspåse eller en paket cigaretter. Eller helt vanliga människor kanske slänger en sån här metallburk. Jag tycker att det är en ganska vanlig plats. Jag ska visa en till. 2, 3. Välkommen till helt andra platser del 2. Det här var den andra bilden. Roddarbryggan där som vi plockade. Och vi började ju här vid Kvisthamrabacken. Och lämnade skräpet här. Som jag tror är kommunens helt vanliga papperskorg här. Strandvägen Kvisthamra. Det finns fler där borta. Och det fortsätter upp där. Så jag tror att det ska vara okej. Och 3. Här är från plockningen igår. Plockade vi från Borgmästarholmen här och hit. Och jag vet ju att det skulle varit i de här Hållsverige rentpåsarna. Det är de här små påsarna. Men det man hittar nere vid vattnet, det krävs liksom lite mera resurser för att lyckas få ner det. Här har vi en så kallad bryggfemmer. Där har vi i alla platser vi har lämnat märkt upp här, men fått säckar som vi har plockat in och lämnat på rätt plats. Jaha, då jättemycket välkomna hem till mig. Då har vi kollat in de här platserna. Och som ni ser här längre fram så hämtar ju NCC allt skrot. Men en elev plockade också på sig grejer för att sälja sen till Jerock. Och den här skylten då som hade blivit lämnad kvar, den bärde han hela vägen därifrån. Det är aluminium så det är inget dåligt kap. Det där också. Sen hade vi den här rackaren. Och här har vi, vi får se här.
kvar en brunn. Ja, det blir bytt och sen har det blivit kvar. Så det blir sålt här i veckan med en liten vinst. Och jag tror att om vi sansar oss och tar det lugnt så har vi nog alla gjort en liten vinst i det här. Även om det kan dimpa ner något om man sitter med sitt skrivbord, så miljön och alla har tjänat på det här. Det lovar jag. Ta hand om er.